Sen så läste jag en undersökning där de säger att 75% av alla människor när de duschar tvättar sig uppifrån och ner. Aha. Hur gör ni? Jag börjar med röven, kan jag säga. Oj, för det är mycket som störst samlas. Först. Nej, men det är bara så här, finns det något som är så skönt som att riva oss lite mellan skinkorna, Jakob, allvarligt talat. Men man schamponerar så bara kliar man har oss. Har du schampo i röven? Ja, det kan väl ta. Svider inte det då? Nej, det gör det. Torkar ut? Nej. Sprickor. Martin har ju ett helt... Jag ser framför mig. Smörjer in mig. Jag ser framför mig. Jag tror ens badrumsskåp säger nog mycket om en själv. Tror jag. Jag tror Martin säger så här, man öppnar upp. Då är det så här Philip B. Produkter, grooming i så här färgnyansskala. Och det är liksom så här... Ja, det här ska vi ha. Jag tror att många med dig har den bilden av mig, men du har helt fel, Jakob. Du har en stor flaska Family Fresh. Ja, men lite åt det hållet faktiskt. Och sen har jag väl någon ansiktskräm och någon body lotion. Det är väl det. Och så lite parfymer. Ja, det är inte mer. Nej, inte så mycket. Och så coverstick foundation, mascara, parfym. Nej, men rumpan är skön att få ren. Man vill ha rent och fräscht. Visst är det? Det jobbiga är när man börjar där och så kommer man på, helvete, jag ska tvätta ansiktet också. Alltså, too much information. Man, du kanske ska byta håll. Men hur renlig är du? Du är väldigt noggrann. Nej, men... grundligt. Kan du inte prata lite om det? Hur noga är du? Ja, men hyfsat. Skrubbhandske? Jag vet inte. Nej, skrubbhandske har jag faktiskt inte. Har du kört med skrubb, alltså sån kräm? Nej, i röven? Lite... Ja, så att det blir lite mjukt. Nej. Varför pratar vi om det här? Okay. Det var du som började. Men hur börjar du? Jag börjar uppifrån. Ja, för det känns logiskt, för att allt rinner neråt. Håret, axlarna, så de som börjar under... Jag fattar inte dem. Varför gör ni så? Jag vet, har du samma ordning som mig på något sätt? Börja med röven. Jag tror inte jag registrerar hur jag gör det. Jag bara gör. Tänk på det sen. Jag kan svära på att de allra flesta börjar med röven. Ja, det kanske man gör. Kanske man lite ansikte och sen ja, men under armarna är man väl för tidig också. Undersökningen säger att du har fel. Ja. Martin kör röven först, sen ansiktet. Övriga 25% börjar med rumpan. Så kan det vara. Nu när jag hör det så förstår jag att det är riktigt äckligt det där. Ja, okay. Folk pussar dig på kinden, de bara... Jättehemskt. Det här är Vakna med The Voice, live i Kanal 5 och på radion. Vakna med The Voice och hitsen nonstop.